Hej, jag heter Caroline. Idag ska vi göra ett yogapass som är 15 minuter långt. Det här passet är på lite högre nivå kan man säga än de andra passen som jag har kört. Det här passet passar dig som helt enkelt har gjort lite mer yoga eller vill utmana dig lite extra. Vi kommer fokusera på några olika positioner som är vanliga när man inom yogan jobbar med solhälsningar. Så för dig som har hållit på med yoga så kommer du känna igen dig i flera av de här positionerna. Passet är särskilt gjort för dig som har en synnedsättning. Och det är därför som jag kommer prata och vara ganska detaljrik i instruktionerna. Tycker du att det är svårt att hänga med, gå för fort, spola då tillbaka eller gör om passet, så tror jag säkert att det kommer funka bättre. Det enda som du behöver är dig själv, mjuka bekväma kläder. Jag har på mig svarta tights, en blå mjuk tröja. Jag är barfota och jag har en yogamatta. Du måste inte ha en yogamatta, men om du har en träningsmatta eller yogamatta så kan det vara bra, för man får ganska bra grepp när man har en sån. Men annars går det bra att göra det här på golvet. Vi kommer vara i olika positioner på golvet, mycket sådär på alla fyra eller på knä. Vi kommer också vara stående. Så jag hoppas att du tycker om det här passet. Nu sätter vi igång. Vi börjar stående, längst fram på mattan om du har en sån. Jag kommer prata om var vi står på mattan. Har du ingen matta behöver du inte bry dig om det alls. Då bara kör på, där du är. Så, vi börjar helt enkelt stående med fötterna i höftbredd, höftbrett isär. Och allas höftbrett är ju olika. För mig och för många andra kan någonting som hjälper att veta vad höftbrett är, det är att ta dina händer och knyta nävarna och placera händerna precis bredvid varandra. De här två händerna ska få plats mellan dina fötter. Så prova helt enkelt om du får in två knytnävar mellan fötterna. Det kan vara ett bra sätt att veta ungefär hur brett man ska stå. Låt dina tår peka rakt fram. Låt dina tår spridas ut ordentligt mot golvet eller mattan. Och böj dina knän lite grann och känn efter där du står att du verkligen du har en stabil position. Så aktivera magen lite grann, det har jag pratat om förut i andra pass. Du behöver inte spänna magen, det är inte det vi ska göra. Men du ska liksom känna att du har en aktivering. Det händer någonting där. Vi står inte bara och svankar och släpper ut magen. Utan tänk att naveln strävar in mot ryggraden. Så en liten aktivitet, inre magmusklerna, nedre magmusklerna. Och det blir ofta lättare om du böjer dina knän lite grann. Så med lätt böjda knän, aktiv mage, låter fötterna spreta ut på golvet. Så sträcker vi kroppen stående rakt upp mot taket. Armarna hänger längs med sidan. Så låt dina armar hänga ner längs med kroppen. Och känn att du är rak i ryggen. Som att någon tar ett och drar i ett hårstrå på toppen av ditt huvud och drar det upp mot taket. Hjälper dig helt enkelt att känna att du har en lång nacke och en rak position. Vänd gärna dina handflator framåt. Alltså framåt i samma riktning som din näsa pekar. Som att du ska visa dina insidan av dina händer för någon. Spreta lite grann på fingrarna. Det här hjälper att öppna upp framsidan av kroppen. Och med ett lätt drag ihop mellan skulderbladen och en aktiv mage så får vi en bra hållning. Slut gärna dina ögon. Och känn lite på den här positionen. Du kan skifta vikten lite från sida till sida. Alltså låt vikten skifta lite mellan dina fötter. Från sida till sida. Kanske också lite framåt och bakåt. Och se hur det känns.
Om du vill utmana dig kan du gå upp lite grann på tå. Och komma tillbaka ner igen. Okej. Den här positionen kallas ofta för bergspositionen eller mountain pose. Så om du har hört någon prata om det förut så är det den här positionen som man menar när man säger bergspositionen. Förläng dina armar upp mot taket. Ta din högra hand och fatta tag om din vänstra handled. Så höger hand håller om vänster handled och ta hjälp av din högra hand och dra vänsterarmen upp mot taket och luta lite över åt ditt höger. Här får vi alltså, vi ska stå alldeles rakt men luta lite åt sidan. Vi får sträcka ut vår vänstersida. Det blir alltså vänster sida av höften, midjan och överkroppen som får sträcka ut. Så vänster hand strävar åt ditt höger. Som att du har två smala väggar som du står emellan. Så det gäller att inte luta framåt eller bakåt utan bara rakt åt sidan. Andas ut och kom till mitten och prova samma sak andra sidan. Vänster hand fattar tag om höger handled. Sträck upp mot taket och luta lite över till vänster. Låt högersidan av höften gå ut åt ditt höger lite grann och sträck ut högersida av kroppen medan höger hand dras och strävar åt ditt vänster. Och kom tillbaka till mitten. Släpp ner armarna. Andas ut och skaka loss kroppen lite grann. Rulla axlarna bakåt. Alltså dra axlarna upp emot öronen. Låt sen skulderbladen dras ihop bakåt. Så axlarna dras bakåt. Och sen dras de ner. Det är det jag menar när jag säger rulla axlarna. Om man rullar axlarna på det sättet, då rullar man bakåt. Så det blir som att man gör en slags cirkel med båda axlarna. Ett bra sätt att värma upp axlarna. Okej, nu har vi värmt upp lite lätt. Vi kommer jobba med fem olika positioner idag. Den första är den här bergspositionen. Den andra är en framåtfällning. Och det är dit vi ska nu. Så vi sträcker armarna upp på taket. Andas in. Tänk att du ska nå någonting ovanför ditt huvud. Och härifrån fäll ner. Alltså låt överkroppen komma framåt. Och hänga över så att huvudet pekar ner mot golvet. Böj gärna dina knän så mycket som du behöver. Och se om du kan få magen att komma nära, sträva mot eller kanske till och med nudda dina lår. Släpp ner huvudet och låt det vila tungt eller hänga tungt. Armarna hänger tungt. Händerna strävar ner mot golvet. Och om du vill kan du ta tag i motsatt armbåge, alltså att höger hand håller lite om vänster arm eller armbåge och samma med vänster hand håller lite, eller placeras ungefär vid höger armbåge. Här kan man göra som man vill, det blir som att man ramar in huvudet med sina armar och bara ett sätt att få armarna att hänga och få ryggen att slappna av. Det viktiga är att du har ett tungt huvud. Att du böjer dina knän så att du kan slappna av på något sätt i den här positionen. Som är lite konstig om man inte är van. Gunga lätt från sida till sida. Alltså svinga. Låt överkroppen svepa, svinga. Från höger till vänster. Där du står med stadiga fötter. Böjda knän och hänger över. Stanna till på mitten. Och rullar. Hela vägen upp till stående. Låt armarna bara slappna av nu. Och hänga rakt ner. Och rulla upp till stående igen. Tillbaka alltså till bergspositionen. Så nu har vi gjort position 1 och 2. Så position 1, bergspositionen. Position 2, hänga över i framåtfällning. Så vi gör det igen. Och stannar då i framåtfällning för att gå vidare till nästa position. Så andas in och släck armarna upp mot taket.
Andas ut och fäll överkroppen framåt hela vägen ner till en framåtfällning, böjda knän, tungt huvud. Placera dina händer i golvet och kliv bak med höger fot så långt du kan från kroppen. Händerna är placerade under dina axlar. Låt vänster fot följa efter så du kommer till en planka, en plankposition med båda fötterna. Och den här plankpositionen kan jag rekommendera er som har gjort den och jobbat mycket med den förut. Ni kan stå på tå. Men om du inte har jobbat så mycket med plankan så skulle jag hellre göra som jag gör nu. Ställa mig på knä. Det är en armhävningsposition helt enkelt. En planka. Händerna är rakt under axlarna. Fingrarna spretar. Magen är aktiverad. Försöker att inte peta upp med rumpan för mycket mot taket. Men framförallt inte svanka. Utan ha den här aktiva magen. Så det är en rak linje från knäna till toppen av huvudet. Eller om du står i plankan på tårna, på fötterna, så är det en rak linje från dina hälar till toppen av huvudet. Så blicken är ner mot golvet, en lång rak nacke. Den här positionen blir ganska jobbig om man stannar länge. Så vi stannar kvar i den lite grann. Andas. Och det här är då den tredje positionen. Vi går vidare till den fjärde positionen. Vi ska göra det som kallas för nedåtgående hund eller downward facing dog. Och då sätter vi i tårna. För oss som har stått på knä så placera tårna i golvet. Händerna är fortfarande rakt under axlarna. För att komma till en nedåtgående hund då ska du alltså lyfta din rumpa upp mot taket. Så tryck upp dina knän från golvet. Låt rumpan sträva upp mot taket. Och låt dina armar sträckas ut. Nu har du inte längre dina händer under dina axlar. Utan dina händer är framför dig. Armarna är raka. Utan att översträcka armbågen. Det är viktigt att vi har en medvetenhet och är försiktiga med armbågsleden. Så ha i så fall en liten mikroböjning i din armbågsled. Pressa dina handflator ner mot golvet. Spreta med fingrarna framåt. Rumpan uppåt bakåt. Hälarna strävar ner mot golvet. Och du får gärna böja dina knän i den här positionen. Det handlar helt enkelt om att det blir som att positionen är egentligen som ett berg. Man står liksom med toppen av berget är rumpan som är upp mot taket. Och sen är det sluttade ner då, ner till händerna och ner till fötterna. Så böjda, lätt böjda knän, känns det alldeles för enkelt eller känns jättebra, så prova att sträcka igenom benen mer och sträva med hälen ner mot golvet. Då kan du ha raka ben, men jag tycker att det känns mycket bättre för mina hälsenor som är lite känsliga, att ha böjda knän och låta hälarna vara lyfta från golvet. Det viktiga är att ha en aktiv mage. Och att låta sittbenen sträva upp mot taket. Pressa bort mattan med dina händer. Så tryck upp. Den här positionen kallas ibland för en viloposition. Idag känns det inte så för mig. Jag vet inte hur det känns för er. Jag ska ta och sträcka till min tröja lite grann här. För man är liksom upp och nervänd när man står så här. Sittbenen upp mot taket. Det här är fjärde positionen och vi ska gå vidare till den femte. Så det vi gör nu, det är att vi lyfter höger fot från golvet. Aktiv mage. Ta ditt högra knä och dra fram mot ditt ansikte. Placera höger fot mellan dina händer. Så höger fot kommer hela vägen fram till händerna. Fingertoppar eller hela händerna i golvet. Placera vänster knä i golvet bakom dig. Och låt helt enkelt försöka hitta 90 graders vinkel i båda dina ben. Så höger fot och höger häl är rakt under höger knä. Vänster ben är bakom. Det betyder att vänster knä är i golvet. Och jag lägger också i vänster fotrygg mot golvet. Så ungefär 90 graders vinkel här. Och tycker du att det här känns bra och känns skönt och lätt så kan du prova att lyfta
att lyfta dina händer och komma upp som knästående. Men nu är vi då ett knä i golvet, en fot i golvet. Men helt enkelt, känns det bra och du kan och du vill, så släpper du händerna från golvet, trycker dig upp till stående eller rätar ut ryggen. Precis som att vi skulle stå på knä. För den som vill lägga på ytterligare ett moment kan du sträcka armarna framåt. Precis som att du ska nå någonting framför dig. Aktivera magen ordentligt så att du har en undviker att svanka. Du låter helt enkelt känslan av att svanskotan strävar neråt. Aktiv mage. Släta ut ryggslutet. Kanske, det här brukar, för mig känns det jättemycket på framsidan av vänster höft och lår. Och härifrån där vi har armarna sträckta framåt i rummet så sträcker vi dem hela vägen upp mot taket. Så armarna sträcks hela vägen upp mot taket. Och den här positionen kan vara ganska klurig att hålla balansen i. Men det som du kan tänka på är att dina fötter och ben ska liksom vara på två linjer bredvid varandra. Du ska alltså inte balansera på en smal linje, utan flytta i så fall ut din högra fot lite åt höger. Så har du en mer stabil position. Andas in, sträck armarna upp på taket om du har dem där. Och på en utandning kommer hela vägen ner med händerna i golvet. Bra! Okej. Nu har vi gjort alla positioner. Vi ska bara göra på det andra benet, den här femte positionen. Så, fingertopparna eller händerna i golvet. Byter plats på fötterna. Bak med höger fot, så att det är istället höger knä som är i golvet. Låter höger, fotrygg vila mot golvet. Och har vänster fot nu istället fram. Så vänster häl är rakt under vänster knä. Tårna pekar rakt fram i rummet. Dina händer eller fingertoppar är kvar i golvet. Når du inte ner här kan du ha typ böcker eller någonting annat att liksom placera händerna på. Det här är ju inte alls lätt för vem som helst, utan den här positionen är superlätt för vissa och jättejobbig för andra, som allt annat. Men som sagt, når man inte ner till golvet så är det inte något konstigt. Då är det bättre i så fall att prova komma upp och jobba med balansen i så fall. Så höger knä i golvet, höger fotrygg i golvet, 90 graders vinkel i knäna. Lyft upp överkroppen om det känns bra. Och känn efter om du kan aktivera magen ordentligt och sträcka ut framsidan av höger lår och höft. Förläng om du vill armarna framåt och sen rakt upp mot taket. Sträckta armar, sträckta armbågsleder. Och spreta med fingrarna så att du ska nå någonting upp, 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 högt upp i taket. Vill du lägga på ytterligare ett moment kan du titta upp mot taket eller vända ansiktet upp mot taket. Andas in. Och på en utandning kommer vi hela vägen ner. Vi kommer nu avsluta med att ta fram den högra foten. Då är vi återigen med fötterna bredvid varandra till den här framåtfällningen, position 2. Så, ta höger fot och lyft fram benet så du sätter höger fot bredvid vänster. Häng över med överkroppen. Släpp ner huvudet, böjda knän. Skaka loss lite grann, huvudet, benen. Och från den här framåtfällda positionen så rullar vi långsamt upp till stående. Kota för kota, böjda knän, tungt huvud. Rullar hela vägen upp till stående. Axlarna bakåt, handflatorna framåt. Bergspositionen. En sista inandning, sträck armarna upp mot taket. Och på en utandning kom ner med händerna framför hjärtat. Handflatorna mot varandra, tummarna nuddar bröstbenet. Och vi avslutar. Tack för idag, bra jobbat. Namaste.